Killar, tar ni så att de hamnar i ordning nu eller? Vad sa du? Tar ni så att de hamnar i ordning? Jag tog min där och du tog din där eller? Ja. Då ställer du den framför den du tog. Just. Och Mikael tar ju den då som han ställer framför handen. Så vi får lite ordning. Vad ska vi göra Johan? Vi håller på att flytta såna här förvaringslådor. För evig tid till andra sidan för att vi ska komma åt den här så kallade väggen här bakom. Som jag en gång monterade upp i desperation. Det är väl... Och så nu blir det desperation med att flytta de här kisterna. Vänta nu. Vi tar här från början så alla nya på kanalen hänger med. Har du visat alla oplar nu eller? Nej, det har jag inte. De står där inne. Och det finns tyvärr ingen väg in. Eller ut. Har du byggt in dem? Men det går ju att ta fram dem. Men det kräver ju lite engagemang. Idag ska vi ju riva väggen och se vad som döljer sig där bakom. Och du har kompisar där också? Ja, idag har vi lite gästarbetare. Om man ska kalla dem så. För att ja, jag blir ju arbetsledare. Mm. Och då har vi ju bröderna Hjaldefoss, Stefan och Mikael, står för råstyrkan. Mm. Sen har vi eftertänksamhet, då har vi Thomas Nordqvist. Mm. Och sen har vi Ted Liljengren. Mm. Så vi får lite hjälp på traven, så det går undan lite. Ja, men vissa av de här människorna är ju Opel-nördar också va? Ja, bröderna Hjaldefoss är väl Opel i blodet skulle jag vilja påstå. Ska man diskutera något Opel så är det ju rätt forum. De andra är ju motorintresserade motornördar, så att det är ju liksom... Funkar ju. Åh, vad jag ångrar att jag håller på med det här. Jag är så glad att jag filmar just nu, kan jag säga. De väger ju en del av dem. En del av dem är gjorda i masonit, plyfa och en del är gjorda i massivt trä. Och då väger du därefter, så då får man ju ta i lite. Här kommer jag få äta upp en makron. Ja, det var någonting annat då. Det här ser fel ut. Det här är lite likt Tetris. Jag känner mig likgiltig faktiskt. Ja, det här var ju faktiskt dötråkigt. Jag kan hjälpa till nu. Vänta, jag kan ta den sista. Om du tar allting över min så tar jag allting under. Ja, absolut. Nej, den här räcker. Så når du dit upp eller? Nu ska vi plocka den berömda väggen här då. Vem är det? Jävlar, öppna. Men fick jag vänta så jävla länge? Glömde vi av dig där sist? Jag har väntat i 14 år. Oj, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Nu vill jag gå ut. Men vad är det för filur bakom väggen? Ja, det är ju en respektabel man vid namn Jürg Becsi. Det är ju en motorsportlegend utan dess like som i mina ögon är en liten gud. Jag tror inte han själv uppfattar sig som det, men har man åstadkommit det som han gör och har gjort så bör man nog uppfattas som en upphöjd människa. Allt han gör är blir guld. Och det är Opel? Mycket i Opel. Han har ju även kört BMW M1 och Volvo. Kört Super Saloon och ni på Nürburgring långlopp och allt möjligt. Bygger mycket själv, reparerar mycket själv, konstruerar mycket själv. Vilket gör ju då att de flesta lösningarna han har blir ju exceptionella. Och han har hållit på ett tag också va? Ja, jag har forskat lite grann och de första resultaten jag fick fram var från 1971 från Nürburgring. Och jag misstänker att han började en bra stund innan dess. Så att... Räknar vi baklänges så 50 plus. Det är respektabelt. Väldigt. Varför är han här? För att göra en lång historia väldigt kort så har han väldigt mycket motorsportgrejer kvar. Han har ju officiellt sett avslutat sin karriär. Men han har så pass mycket grejer kvar så han vill ju inte avsluta sitt intresse. Så han har ju frågat mig i förtroende om det fanns någon form av utgångsobjekt som man kunde börja på.
Och när jag kollade igenom min pärm av registreringsbevis så kom jag ju på att den bilen borde ju stå någonstans och jag misstänker att den står bakom väggen. Så då frågade jag honom om den modellen kunde vara intressant och det var den han letade efter. Gå in och titta, Jörgs. Det var ju rejäla grejer. Du är lite nyfiken. Ja. Och vad grejer jag samlar på mig. Det var lite uppvaknande det här. Jag förstår nästan varför jag byggde in det. Det här skulle vara ett projekt på en TE2800-replika som jag tänkte bygga en gång i tiden och samlade på med massa delar och saker och ting. Och vi bytte motor bara för att få igenom den i besiktningen. Så vi köpte en för mig då fräsch kaross, utgångsobjekt. Och sen har det avstannat och så blev det parkerat här och sen blev det ju panik med hyresgästen där ute. Och då blev det byggnation och så byggde vi väggen utan att tänka oss för. Det är en Opel Manta A 1,6S från 1971. En väldigt basic Opel Manta som har klarat sig väldigt bra från rost. Här har du breddarna. Ja, just det. Ja. Och frontspoiler där. Den vet jag inte vad den... Ja, men det är väl frontspoiler. Det är nog till Ascona A. Jaha. Tror jag. Kan det vara det? Raggatappa. Ja, just det. Mm. Ja. Så där, den här har jag ju grejer till om du skulle behöva. Många bakljus, framljus. Det har du. Ja. Det är ju jättebra. Här ligger ju rätt mycket. Ja, det är mycket grejer som inte hör till den här bilen. Ja, den här lådan hör till den gula där uppe. Ja. Sen ligger det Corvette-ok här med dem. Vad är det här? Jaha, det är sådana ok. Det är bra att ha. De är bra att ha. Det är bra att ha. Jag köpte en sån här från en Corvette Z1 för jag tänkte att det kan behövas. Bygger man om alltihopa med en gång. Så den här blir ju rätt lätt trampad då när man har... Ja. Och du ser att den är ju helt obehandlad, den är liksom inte rostig. Så här inne har det ju varit jättefint. Då har det inte varit fuktig här. Nej. Annars hade den varit helt röd den. Ja, det hade den. Det tror jag. Så här har han bott fint. Är nu uppskattningsvis en 13-14 år. Men vad hade du tänkt göra med den här sen då? Ja, alltså jag tänkte ha sådär som lite utställningsobjekt och kunna kanske åka till Mantorp någon gång och leka lite. Vad ska hända med den här då? Jag är inne på att byta bakaxeln. Och här fram hade du tänkt att... Så här en crossflow-motor, en 3,6 liters och 380 hästar. Och sen ZF-låda. Nej, en G-track-låda, förlåt, sa fel. Och så ska du använda breddare och det då? Breddare, ja. Och spoiler, jag vet inte om man ska... Jag har ju lite delar att kunna göra en spoiler själv. Mm. Med lite egen design och luftintag och så. Nu då? Går det inte med volt så var det mera volt. Så. Hur kommer du så att du vill hålla på med en Manta då? Det beror egentligen på att jag har en motor som är häftig. Manta-karossen är ju både ganska trevlig i designen. Och sen är den ju lätt som en plätt. Den väger ju, förmodligen kommer den väga under 1000 kilo med mina stora motorn och stora bromsar och så vidare. Så att... Det blir nog ganska snabb bil. Det här är ju ett arv från min far. Den här? Ja, en Plymouth Valiant. Det var hans lilla ögonsten. Kapp, det är väl jävligt sällsynt. Det är fruktansvärt sällsynt. Så den här är ju en sån här känslomässig sak. Så det är ju, jag är glad att jag ska plocka fram den nu. Så det får ju bli nästa lackobjekt någon gång i framtiden. Så det blir. Men det är inte någon nämnvärd rost på den? Nej, det tog min far hand om i början, så det är väl mest lacken och finish. Var höll han på också med sånt? Ja, det är därifrån mitt arv kommer. Jaha, så det... Ja, just en sån här amerikansk öppning på den här. Oj. Jävlar, vilken lång motor. Vilken ångest jag fick nu. Slant Six kallas den. En jättebra motor egentligen, säger de som... Ja, men du har ju mycket plats för en turbo här. En sån här jätteturbo. Kan du sätta in? Vem är det som är ungdom här egentligen? Det är väl jag. Ja, jag känner det mycket, mycket att göra. Framförallt är det elsystemet. Just det, han drog husvagn med den här med. Tvåvägs elbromsreglage. Men du.
Vet inte vad det innebär, men det låter häftigt. Den får du ta bort, dragkroken. Det skulle jag inte ha på en sån bil. Nej, jag tror att han som tog in den här innan pappa, han var den första. Sen så köpte pappa den av den här killen och plockade ner den i molekyler när han var typ 17-18 år. Hem hos min farmor och tog upp både vardagsrumsgolv, garage och uthus. Och sen plockade han ihop den och hade den, körde med den. Och sen har, ja, vad kan jag ha varit, 5 år någonstans, så ställdes den in. Sen plockades den ner lite halvdant, sen har han inte gjort så mycket mer. Men så länge man drömmer så finns det hopp. Men vad är det första du gör nu då när du kommer hem med den här bilen? Jag tror det första jag gör, tar ur motorn och allt som väger tar man ut. Och sen sätter jag upp den på den så kallade grillspetten så att man kan vrida karossen upp och ner. Och sen börjar man skrapa bort all underredsmassa, för då kommer det fram var man måste svetsa. Så det är ungefär det som jag ska göra först. Sen när det är klar, då måste jag försöka få plats så att man får in den här motorn som är en sexa. Det här är en fyrcylindrig som sitter in här. Då måste man ändra torpedvägen och sen ändra den här där växellådan sitter. Då måste man också få mer plats, för det här är en mycket mindre låda som sitter i här. Så det är en hel del svetsjobb faktiskt. Och sen är det väl börja titta på skärmbredderna och kolla hur det kommer se ut. Men de här kan man ju också ändra. Man kan ju bredda dem ytterligare. Jag är lite inne på det att kanske att de inte breddar tillräckligt mycket, men det får man ju kolla. Man får sätta dit ett hjul och kolla hur det ser ut. Och kolla bredden, hur bred bilen blir. Om man jämför med original hjulet så kommer det bra mycket längre ut. Mm. Ungefär 10 cm skulle jag tro. Mm. Det blir ju 20 cm per Jag tror inte det räcker. Det här är ju en bredare fälg. Så den hamnar ju längre ut egentligen än vad man skulle göra. Så att jag tror det är nästan 15 cm per sida. Ja, det blir 30. Ja, det räcker om det blir 30 cm bredare än original. Har du kan du plasta på dem där på. Ja, visst. Väger ingenting. Jättebra. Jag känner ju att jag har lagt ut mycket pengar på den här bilen. Jo. Känner jag nu. Vi får se vad det blir. Det finns ju inget reglemente, utan det här är ju mitt huvud som får vara reglementet i det här fallet. Så får sitta. Det blir säkert något tokigt, det tror jag. Ja. Vi måste fylla på lite luft längst ner. Men det är bara längst ner. Ja. Det räcker. För jag får inte ut drönkraften. Nej, så är det så pass. Om jag lyfter här. Men du har bra lungor. Nej, klarar du inte. Nej. Vad är det med Opel då? Det är någon gammal hatkärlek det där med Opel. Det var ju min första bil som egentligen gick att köra lite fort med. För att jag hade ju både PV och Amazon och Hunkhojer och allt möjligt. Men rallykadetten var ju den min första bil som jag körde racing med. Och den var ju på sin tid, alltså 69 någonstans där, var ju den ganska vass. Den hittade jag i Trollhättan. Jaha. Hos en, får man säga bonde, eller som man säger, en markarbetare. Som bodde hemma hos sin mamma. Och allt var klart, annonsen var utsatt och jag ringde på den och allt var klart att jag skulle köpa den, så vi åkte upp, jag och frugan. Med transport. Tog ju en halv dag upp och en evighet hem. Och när vi kom upp där då så hade han ju bestämt sig för att sälja, men mamman tillät inte det riktigt. Så diskussionen blev ju istället med modern istället för med sonen då. Mm. Så jag vet inte om hon hade finansierat bilen. Jag vet inte om man gjorde det på den tiden. Vi män, vi vill ju inte riktigt avslöja var bilarna står i. Så jag sa, det är inte så långt vi ska åka, men det var ju Trollhättan. Så när vi åkte då, hon sa, när det är framme, ja men titta vilken fin natur. Och vi kanske åker förbi ett stort varuhus som ligger på vägen. Och då, man vet man ju aldrig vad som händer där. Och det, men på vägen hem så var vi tvungna att stanna på det här varuhuset och då blev det dyrt. Drog jag motorn går runt? Ja, den körde vi med.
Så det här är ju 1900 vi har satt i. Ja, just det. Så den var vi ute och... Jo, men nu har den ju varit 10 år här inne. Ja, men det är en Opel den startar. Ja, ja. Det är inga problem. Får vi nästa problem? Bensinpumpen transporterar inte fram någon soppa. Och du? Vända på fördelaren kanske, eller? Men eftersom han tvärdog nu. För batteriet tvekar inte, det är bra krämer nu. Nu kör jag! Nej! Ignition! Launch! Ursäkta min reaktion. Och starta gjorde det med? Ja! Gud vad skönt det var! Jesus. Men nej, men det visste jag ju egentligen innan. Det var inga problem. Ja, vad stark du är, Stefan! Så in i bubbla! Och så bakåt där då. Ja, den är jättefin alltså. Jag tycker den är snyggare än en Manta B faktiskt. Nu med nya ögon sett. Vilka gänger det var nu. Oj, oj, oj. Vad fin passning. Här uppe. Ja, det är en Opel. Kommer du riva ut allting på insidan då, eller? Gör den helt plåtren den här, eller? Jag tror det. Men jag vill inte lova något. Jag vill fundera hur jag ska göra alltihopa. Upp. Nu ramlar det något. Oj, här var halt. Det går bra. Det går bra. Jag var lite rädd att det inte skulle gå det. Ja, det är bra, det räcker. Men hur har ju dagen gått då, tycker du? Förvånansvärt välsmort. Men det måste nog tillägnas alla som har hjälpt till, måste jag säga. Mm. Även undertecknad där då. Det var jätteroligt. Ja, skitkul. Och få se vad som finns bakom den här väggen. Ja, det var både roligt och skrämmande. ja, fick en liten kalldusch. Man hittade rätt mycket grejer som man inte visste att man hade. Det är ju alltid bra. Fantastiskt roligt det här. Det ska bli jätteroligt att kunna följa upp den här bilen sen under 2021. Mm. Och få se om det går framåt. Ja, vi vet ju att Jörg han har ju en tendens till att arbeta på bra. Så att det kommer nog bli händelsigt både 2021 och 2022. Mm. Då får vi se också när corona kanske lägger sig lite grann att man gör ett besök där då. Absolut. Det ska vi nog definitivt göra. Lika igen. Du, vi säger på återseende så länge. Tack så mycket. Vi hörs. Ja, vi. Hej.